Hej och välkommen till VMEC Education. Idag tänkte jag att vi skulle visa hur man startar upp och får en 470 på att röra på sig. Så, vi börjar hoppa in i hytten. Så, när man har väl kommit in, jag tror att du kan komma in och ställa dig bakom. Då har vi kommit oss in i hytten. Och det första vi gör det är att slå på huvudströmmen. Och huvudströmmen den är placerad på den här lilla vredet. Så man vrider den så. Då är huvudströmmen igång. Och sen har vi den här lilla vippan som jag slog på. Det är för att slå på av PC:n i maskinen. Nu kan den vara utrustad med olika typer av PC. Den här har en vanlig PC. Sen kan den vara även utrustad med en H50 som är en Linux-version, en lite mindre. Sen vrider vi på tändningen. Väntar en liten stund. Och så vrider den till tändningsläget. Då är då dieselmotorn igång. Sen slår vi på den här. Så kommer PC:n att vilja starta upp. Vi kan börja på att gå igenom lite knappar medan vi väntar på den. På den här paletten så har vi den här knappen som är Driver on board. Och den måste man trycka på för att visa att man är inne i hytten. Och innan man har gjort det så kommer inte någonting att fungera. På de här två främsta knapparna där har vi framhjulsstyrningen. Så där styr vi alltså framhjulen. De här andra knapparna de är dedikerade till apteringssystemet så de kan man sätta till vad man vill. På den här sidan så har vi den här knappen. Det ger 3 olika körlägen. Transmissionen beter sig lite olika. Och sen så har vi differentialknapp. Differential fram och bak. Och sen så är det då framåt och bakåt. Och samma där de andra knapparna också dedikerad för apteringssystemet. Men när vi kommer in så här, vill vi hoppa in till drive-sidan så trycker vi helt enkelt på den där knappen. Så kommer vi in här i drive-sidan. Och här ser vi nu att vi har driver ombord på. Ska jag trycka på den där igen, då försvinner driver ombord och då kan jag röra spakarna, ingenting händer. Men när jag trycker på den, då kommer den igång. Sen har vi den här knappen här längst ut. Arbetsvarv, så vi trycker in den. Då får vi upp arbetsvarv. Och vill vi reglera arbetsvarven uppåt och neråt så håller vi in den där knappen och så för vi tumvippan uppåt och neråt för att justera vilket arbetsvarv vi vill ha. Det går även att få automatiska arbetsvarv om man så önskar. Och då trycker man helt enkelt på den där. Då kommer den att när jag rör en spak dra upp till arbetsvarv. Men samma procedur ändå. Vill man justera håller man in den där och drar uppåt och neråt för önskat varvtal.
Under den här så har vi då krantilt. Och det är ju standard på Vimec 470. Om man trycker på den så blir det automatiskt krantilt. Och det innebär att när jag rullar framåt eller bakåt så kommer den alltid att sträva efter att kranen ska vara i neutral position. Och som sagt, här såg ni hade vi ju framåt och bakåt. Och det ser ni ju här. Framåt och bakåt. Och vill jag växla medan jag kör och sitter och har händerna på spaken så har vi en liten pedal här på golvet. Så när jag kör nu, då kan jag bara använda den pedalen till att växla, så slipper jag flytta händerna från paletterna. Vi hoppar in på drive-sidan igen. På den här knappen så har vi en tuta. På den här har vi ingenting där. Här har vi vindrutetorkare på den bakre rutan. Och här som vi pratade om har vi differential. Så kan vi visa det här också. På de här två knapparna så har du faktiskt hastigheten. Så här kan du alltså inscha uppåt och neråt hur fort du vill att maskinen ska gå. Så drar vi den där i 0 så kommer den inte att röra sig nästan någonting. Men ökar vi på här så går maskinen fortare. Och då ser du ju här i hastighet hur fort den vill gå. Displayen funkar på det, en touchskärm, så här ser vi hydrauloljenivån. Vill vi se en annan funktion, då trycker vi på den igen. Då ser vi temperaturen. Där ser vi bränsleprocenten. Voltantalet som man laddar. Och tillbaka till hydrauloljenivån. Och de ser du även här i de här mätarna. Samma läs på den här sidan. Här ser du motoroljetemperatur. Och varvtal som du kan växla mellan. På här har vi nu sköldpadda i, alltså lågväxel. Och för att växla till högväxel, då är det den här gröna, den där gröna knappen. Då växlar vi till högväxel. Och då ser du att du får en ökad hastighet, att den går fortare. Och på den gröna knappen bredvid, där är stolslåsning för att lossa stolslåsningen. På de här knapparna, belysning. Här, färdbelysning. Sen har vi på de här knapparna vindrutetorkare och vindrutetorkare tak. Det går även att utrusta sin maskin med torkare på sidofönstren om man så skulle önska. Sen har vi då två pedaler här. Den här är gaspedal och det här är bromspedal. Svårare än så är det inte. Sen ska man tänka på också när vi ställer bort maskinen att man placerar kranen i ett avlastat läge. Låter maskinen gå en stund på tomgång. Släcker ner alla lampor. Avslutar apteringsdatorn. Sedan vrider vi av och stänger ner huvudströmmen. Tack så mycket för visat intresse.